God morgon från köket. Jag ska laga och jag ska fundera så mycket idag. Jag tänkte typ göra en vanlig dag i mitt liv. Jag har inte gjort det så ofta eller så mycket. Jag vaknade så precis. Jag ska äta frukost. Men jag ska först börja smälta sådana här ljus. Jag ska göra massa ljus till vårt ljuskonto mitt och Amandas. Ja. För att jag typ blev på frågor sen igår. Vi har färger och former ni vill ha. Och då vill ni mer ha typ vitt och beige. Vi har bara lagt upp ett beige ljus. Så jag ska bara göra helt vanliga vita ljus. Och medan det smälts så tänker jag att jag kan äta frukost. Jag håller på att göra massa vita ljus just nu. Så jag håller på att koka någon stearin. Vi använder ju upp, alltså vi återanvänder typ små sådana här ljus och smälter ner alla och gör rent så det inte blir skräp i ljusen och något sånt. Så vi återanvänder liksom det som vi har lagt upp som mamma har sparat det. Men bubbelljuset, det stora bubbelljuset är ganska svårt att få till så jag håller på just nu. Jag kollar pressen på svart eller den heter så. Jag håller på att försöka göra bubbelljuset bra för att vi har jag har smält om ett, alltså flera bubblor flera gånger för att de inte har blivit bra. Och jag, om jag ska sälja det så vill jag liksom att de ska vara bra. Inte bara liksom helt okej. Jag hoppas ni förstår. Och sen håller jag på att äta frukost här. Och sen den här juicen. Den är så god. Medan mina ljus är i kylen och stelnar så tänkte jag gå in i duschen. För jag har inte suttit min tå på typ 3-4 dagar. Så det är ganska kul. Sänk! Vad tittar du på? Tittar du på mina gamla videos? Nej, jag får min fjärde. Måste du ha så himla högt, eller? Varför har du jeans och tröja på det? När du bara är hemma. Får du ha det? Nej. Inte. För det är bara skumt. Det är så jättevarmt. Nej. Alltså det är sjukt att Oliva tycker jeans och sånt. Alltså hon har liksom sovit i jeans. Flera gånger. Jag gjorde inte det denna natten. Nej, inte denna natten. Åh, hon är inte sinnes sjuk. Jag har precis där ett barn i mitt rum och jag tänkte visa hur det blev med, om ni såg min senaste vlogg där jag var i Malmö och köpte en massa grejer till mitt rum och kläder och så. Här är växten och krukor jag köpte och det blev så här. Alltså jag var faktiskt väldigt nöjd med hur det blev. Jag ville ha en lite mer grönt så det inte blir bara vitt. Så här ser det ut här nu. Ja, jag är jättenöjd. Och sen köpte jag även sådana här till min vas som just nu står här och ett litet sånt bubbelljus. Och sen köpte jag den här ljusstaken. Men jag råkade se sådana ljus när jag stoppade i den. Så den är liksom helt krossad men det syns inte. Min kamera tog slut på min skottsgrej. Så ingen aning om vad det var men ja. Här ser det ut här nu och jag har faktiskt väldigt med hur det ser ut där. Idag kom också mina, ni vet när jag gjorde om mitt rum så sa jag att jag skulle beställa såna stora långa kuddar och det tog tag för dem för senare och sen så hade jag typ glömt beställa dem och ja, de har massa kaosiga grejer. Så de kommer idag så ska jag hämta dem sen. Så det kommer bli asnice och så med dem. Jag ska byta ut de här kuddarna och sen kanske jag byter sängkläder till gröna sängkläder sättet som också är för sin. För jag vet inte om det blir fint med det gröna sängkläder sättet här
i mitt rum. Jag kanske tänkte lite skumt. Och sen innan. Jag håller på att göra mina ljus och jag skulle ju ta ut dem i formarna innan. Men de var ju inte klara så jag förstörde dem helt. Så jag håller på att göra om dem nu. Så jag hoppas att de blir bra den här gången. Så här blev ju... Det är några timmar senare. Jag har inte glömt så mycket. Min musketiken har hämtat mitt hårpaket och jag ska stagga på de här kuddarna. Jag hoppas verkligen att det blir bra, jag tror det. Så jag har bytt om till mina rosa jeans. Alltså jag älskar dem så mycket. Och sen det här vita linnet är från Shein. Alltså det är ett, inget jättespeciellt outfit, men vi ska vara tika. Så jag måste ta med mitt körkort. Sen behöver jag nog ingen väska. Alltså den här är så bra. Nu har jag kommit hem. Och jag har mitt package here. Nej men jag ska ta upp det här. Och ska testa mina kuddar. Alltså, jag hoppas de är stora och nysiga. Alltså shit. Så behöver det här med en hand. Och det var tur. Att jag inte trodde att jag skulle få plats med det här på min matta. För det hade aldrig gått. Jag hade trillat och typ dött. Nice. Här är liksom min gamla kudde. Den här är liksom alldeles för stor för den här. Och sen här har jag liksom lite i två kuddar i ett. Så det är jätteobekvämt att sova på. Nu kommer jag kunna byta ut den till det där. Och alltså det kommer vara som helst. Jag kan det vara lite tyst. Jag håller på att andas jättehögt. Det är i alla fall en dag jag ska ändra. Och jag tänkte... Jag glömde ju såklart visa hur kuddarna såg ut. Eller hur de blev. Så jag ska visa det nu. Innan den här videon avslutas. Så här blev de. Alltså as nice. Nu har de mitt batteri på det. Jag vill bara säga sorry för den här dagen. Är typ en sekund lång. Men jag hoppas ni gillar den ändå. Så syns vi. I min nästa video. Puss. Hejdå.